Tjenare! Idag så ska vi gå igenom 5 stycken enkla tips hur du kan få högre pension. Och om du är pensionär redan, ja då vill jag att du ska tipsa alla andra ynglingar om hur du hade gjort för att få en högre pension. Och om du har fler frågor om pension så skriv dem i kommentarsfältet så ska jag absolut hjälpa dig och svara på dem. Nu hoppar vi in på första tipset. Så vi ser om jag hittar någonting kul i min lilla fusklapp här. Steg nummer 1 för att få en högre pension, det är ju att du ska ha en så hög lön som möjligt. För som du ser här på min lilla fina grafik som jag har ritat här borta, ja, då är det ju liksom den här köttiga biten här borta. Om vi kan göra så här lite kanske. Här nämligen, det är ju din allmänna pension som jag har ritat upp här. Och det är ju det här orangea kuvertet som du får hem. Till exempel den stora biten här är ju inkomstpension. Och den här orangea biten är ju premiepension. Och det är den som byggs på beroende på hur mycket du tjänar. Så desto högre lön du får, desto mer tjänar du in till pensionen. Men tänk på att det finns ett tak där. Hur gör man då för att få en högre pension, kanske du frågar mig nu? Jo, det absolut första, det är ju att förhandla upp din lön. Det vill säga försöka få en så hög lön som möjligt. Så när du går in i nästa löneförhandling, kräv högre lön. Och gör det med ett snyggt argument som att du är mer effektiv än dina kollegor. Att du tar mer ansvar än dina kollegor och sånt. Inte liksom att inflationen är hög med massa bortförklaringar, utan ge värde när du förhandlar din lön. Alternativ 2 är ju att du byter jobb för att få en högre lön. Det är väldigt många som är på tok för bekväma idag med att sitta kvar på ett jobb och ha samma lön. Så byt jobb om du vill ha en högre lön. Och ett tips till för att få en högre lön, det är att vara stenhård i din första löneförhandling. Så när du skaffar ett nytt jobb, då inför att du ska få det här jobbet så gäller det att du lägger dig så högt som möjligt. För att det är din ingångslön som kommer sätta botten för hur mycket du kommer kunna tjäna. Vissa statliga myndigheter, kommun eller vissa företag med kollektivavtal, då finns det vissa ramar för hur mycket de kan höja din lön eller en budget och så vidare. Så din ingångslön är extremt viktig att du får en hög från början. För lönen sätter grunden för din pension. Tips nummer 2, det är ju att du ska privatspara. Som du kan se här. Ja, toppen på pyramiden här. Hela den här pyramiden baserar ju på din lön. Det här du ser högst upp, det är ju din privata pension. Och det är väldigt många som glömmer bort det här. Eller kanske börjar privat pensionsspara kanske lite för sent. Det är aldrig för sent, men det är bättre att du börjar privat pensionsspara när du är kanske 30 år eller 35-40 än att du är 60 år och börjar privat pensionsspara. Så börja privat pensionsspara i tid. Right? Och om du vill lära dig hur du skulle kunna privat pensionsspara så skulle jag föreslå ett ISK-konto med några lågavgiftsfonder som ett par indexfonder. Och kolla då till exempel min video om månadssparande där jag går igenom vilka fonder som du skulle kunna månadsspara i. För de passar också perfekt till ett pensionssparande. Om du tjänar mycket pengar, ja då kommer här tips nummer 3. Om det är så att du tjänar över 51 250 kronor ungefär, då så kommer du hamna på statlig inkomstskatt om du tjänar över det beloppet. Så över det beloppet, om det är så att du klarar dig på 51 000 kronor brutto per månad, då vill du hellre ta de pengarna eftersom du får en högre skatt på resterande summa ovanför det. De pengarna vill du gärna löneväxla. Så löneväxla är det tredje tipset. För då gör du så att du byter istället för att få en hög skatt på din lön över 51 000 kronor i månaden. Sätter du det i din tjänstepension. Och det är det som du ser här borta. Här. Den tjocka biten, tjänstepensionen. För varje månad så kommer arbetsgivaren att sätta av 4-6% utav din lön i tjänstepension. Och om det är så då att du tjänar väldigt mycket pengar och du inte behöver hela den här slanten så kan du växla det till tjänstepension. Och då kommer du alltså kunna spara mer till pensionen och få en högre pension i slutändan. För annars kanske det är så, säg att du sitter på 100 000 bruttolön, att du är någon, jag vet inte, vad heter det, kapten? Sån här, ja, du fattar vad jag menar.
Då kanske det är så att du får den här bruttolönen och så glömmer du bort att löneväxla. Och sen när pensionen kommer så får du leva på 50 000 i månaden när du har levt på 100 000 i månaden resten av ditt liv. Så det är viktigt. Tänk på det ifall du vill få en hög lön. Se till då att löneväxla exempelvis om du är höginkomsttagare. Tips nummer 4, det är ju att se över den här tjänstepensionen. Kolla vad du har för avgifter. Är det så att du kan flytta dem till exempel Avanza, där det inte är några avgifter på tjänstepensionen, så kommer du kunna spara väldigt mycket pengar som kommer gå till dig i slutändan istället för försäkringsbolaget eller pensionsbolaget. Så om du vill kolla ifall du kan flytta din tjänstepension, så gå på länken här nedanför videon och sen så klickar du vidare och sen får du klicka i vilka banker som du tror att du har tjänstepension hos och sen kommer Avanza visa ifall det går att flytta eller inte. Exempelvis så är branschstandard idag att du har en avgift på det här tjänstepensionssparandet på 0,65% per år bara för den här tjänstepensionsförsäkringen. Det du istället kan göra om du har möjlighet att till exempel flytta dem till Avanza, då kommer du få 0% i avgift här istället för 0,65. Det finns också en fast avgift som kan ligga på 240 kronor per år är branschstandard. Den slipper du. 0 kronor per år med en sån lösning hos Avanza. Så ett litet exempel här om jag kollar på min fusklapp. 35 000 kronor brutto. Låt säga att du tjänar det. Och sen så har du då 6% ungefär säger vi nu då i tjänstepensionsavsättning. Då betyder det att 2100 kronor sätts av varje månad till din tjänstepension. Har du en avgift där, en snittavgift på 1% per år på din pension. Ja, då kommer du efter 40 års tid att få 0,5 till 1 miljon kronor extra i pension. Och det gör mycket, många bäckar små som vi säger i Småland, vet du. Och samma gäller ju även här för tjänstepensionen ifall det är så att du har fonder i då. Så att i tjänstepensionen kan du ha antingen traditionell försäkring eller en fondförsäkring. Och med fonderna, ifall du går till någon av pensionsförvaltarna så kanske de har tryckt på dig en fond som har kanske 2% i avgift. Då har du 2% i avgift plus den fasta avgiften som kanske ligger då på 1 eller kanske 1,65. När jag jobbade med pensioner, då såg jag sådana mardrömsscenarion där folk hade 3% i avgift på sin tjänstepension per år. Tänk dig om du har 1 miljon, 3% på det per år. You do the math. Det är mycket pengar. 40 000 miljarder kronor. Och det är väldigt mycket pengar. Och det femte och sista tipset för att få en högre pension, det är ju att välja rätt fonder. Som jag nämnde tidigare, avgiften spelar jättestor roll. Så att se till att du har en låg avgift på dina fonder och att de presterar. Så att du inte sitter på kanske några räntefonder om du har 20-30 år kvar till pensionen. Utan se till att de ligger i aktiefonder så att de får så hög avkastning som möjligt. Eftersom om du har långt kvar till pensionen så är det bäst att ha dem i aktiefonder. Sen är det många när de ska ta ut sin pension ändrar om ifrån aktiefonder till räntefonder. Men låt säga att du går i pension vid 65, 67 eller någonting och sen så lever du tills du är 85. Ja, då är det 20 år kvar tills att pengarna ska ta slut eller vad man säger. Så gör inte så att du ändrar om den aktiefonder till räntefonder helt och hållet utan du kan trappa ner istället. Men det brukar finnas inbyggt hos banken då i de olika lösningarna. Så tänk på det. Jag hoppas att du gillade de här 5 enkla tipsen för att få en högre pension. Och vill du se mer videos om pension? Ja, skriv jättegärna en kommentar eller tryck på tumme upp på videon. Och är det så att du har några mer frågor som sagt så skriv jättegärna det i kommentarerna så ska jag försöka svara på dem. Ha det så gött så ses vi i nästa video. Ciao!